Nu avgår Järnvägspodden. Hej och välkommen till Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen med mig, Staffan Sporre. Och mig, Ulf Karlsson. Men du sa ju sist nu att du skulle vara med i en 2-3 avsnitt till innan du gör uppehåll. Det där verkar ju inte alls vara sant. Nej, jag har aldrig varit bra på matte får jag väl erkänna då. Det här är sista avsnittet för min del på ett tag. Även om det finns chans eller risk, beroende på hur man ser det, att jag kommer att göra lite gästspel under hösten. Men vi skiter väl i det nu, vi kan väl berätta vad vi har framför oss idag istället. Lite tvära kast med andra ord. Nåväl, först och främst, eller ja, mest hela tiden egentligen, så blir det ju röster från det här samrådsmötet för Tågplan 20 som gick av stapeln den 10-12 juni. Där och då så pratar vi med Anton Persson och Isabel Schleich på Flixtrain om hur det är att vara nya i den här processen. Och Lars Yngström på Tågab om hur det har varit turnerad i samma process. Och Monica Åsman på Trafikverket om hur det är att samordna alltihop. Det blir förstås diskussioner om hur T20 ser ut också och vilka utmaningar som kommer att finnas kopplat till den eviga frågan om balans mellan ökad trafik och allt fler och större banarbeten. Just precis. Efter det så tänkte vi köra lite nyheter och så tänkte vi avsluta med introduktionen av din nya sidekick. Så jag har en sidekick? Ja, eller om det är du som har varit min sidekick och jag kanske adopterar bort dig tillfälligt. Ja, okay. Jag tänker inte värdera vem som är Kurt eller Arne eller om vi har ett Filip och Fredrik förhållande, det får någon annan säga. Ja. Jörgen Lindgren i alla fall kommer få presentera sig och då tänkte vi prata lite minnen och sånt där i slutet. Men först så vill jag hålla ett löfte, du frågade ju efter en ordvits sist. Just det. Så jag tänkte att jag kör den nu. Så jag tänkte höra, har du hört talas om den här godsvagnen som vägde ungefär 370 ton? Nej, sitter i finkan eller något, nej. Nej, jag orkar inte dra den. Göteborg! Ja. Du, punktlighet och kundlöften i all ära, men ingen regel utan undantag. Den som väntar på den där kunde gött ha väntat lite till, tror jag faktiskt. Men nu åker vi. Första dagen på samrådet inför en tågplan. Det kanske inte står första skoldagen eller så, men spännande tror jag i alla fall att det är. Och när man kommer in som ny i en bransch så anar vi att det finns rätt mycket att tänka och tycka till om. Så utanför ett ganska livligt möte så fångar vi representanter för det senaste tillskottet i Sveriges järnvägsfamilj. Det är otroligt kul här att få prata med er två. Jag tänker att vi börjar i den änden. Vilka är vi sitter och pratar med idag? Du pratar med Anton Persson och Isabel Schleich från Flixtrain. Och jag sysslar med våran affärsutveckling och har också gjort trafikplaneringen under våren nu. Så jag satte mig in i systemet och gjorde vår ansökan om kapacitet för långtiden. Så ett helt nytt tillskott i järnvägsfamiljen? Ja, och det är Flixtrain? Det är Flixtrain, ja, precis. Jag har levt lite osäkert där om det var Flixbus eller Flixtrain. Ja, vi bestämde oss för att ansöka med Flixbus för den entiteten finns redan registrerad i Sverige. Och annars skulle vi sökt med Flixtrain GmbH, det tyska bolaget. Och jag tänkte att det känns lite mer rimligt att söka med det svenska bolaget om det ändå ska sitta folk i Sverige. Då kommer de troligen bli anställda i det svenska bolaget. Just det. Och vi vill ju förstås höra vad Isabel, vad du gör också. Jag sysslar lite delt upp med både Flixtrain i Sverige men också Flixtrain generellt i Tyskland just nu med kontraktet och så. Så jag har delt upp min tid och jag kom lite senare för jag jobbade också på Flixbuss innan. Och där satt jag i Stockholm när jag flyttade tillbaka till München. Så de första 3 månaderna 2019 då har jag väl ägna det en dag åt Flixtrain och resten av Flixbus. Ni har ögat över så Anton har lite försprång i, ja, i tåg. Jag gick på heltid direkt där på Flixtrain Sverige. Ja. Så jag kom igång lite tidigare. Men sen generellt så försöker vi väl dela de funktionerna nere i München hos centrala Flixtrain. Det som du jobbar med nu, det ska liksom kunna användas av alla håll Flixtrain startas på egentligen. Ja. Men, ja, för det var Tyskland som var först, väl? Ja. Precis. Hur länge har de funnits där? Vi firade ett år. Vi firade ett år kanske i april tror jag. Sen vi körde vår liksom, första egna linje. Och nu lanserade vi precis den tredje linjen mellan Berlin och Köln. Två veckor sedan tror jag. Ja. Ganska nyligen. Så det är också nystartat inom järnvägsvärlden. Så ni kör Tyskland som pilot och så blir det skarpt läge nu i Sverige. Precis, det är en testrun liksom. Ja. Ja, just det. Men, så Berlin-Köln och så hade vi... Hamburg, Köln och Berlin-Stuttgart. Okay. Så det var de två första linjerna som knöts ihop nu av den tredje linjen för att bilda ett nätverk så på riktigt. I Sverige då? Blir basen här i Stockholm eller vad kommer ni etablera? Det kommer nog bli i Stockholm, absolut. Verksamheten kommer väl integreras med Flixbus Sverige AB och då sin bas i Stockholm. Vem,
var det centralt beslut eller kom det som någon idé ifrån att det skulle bli Sverige som nästa land, eller hur blev det Sverige? Det var ett centralt beslut skulle jag säga. Ja. Vi började tidigt under förra året kolla på EUs olika marknader och de liberaliserade marknaderna primärt då. Sen tog det ett beslut därifrån. Mm. Bussarna, körs de på fler länder då? Är det just järnvägsdelen som Sverige är som nummer två nu efter Tyskland? Bussarna körs runt om i hela Europa. Så det är 28 länder i Europa och i USA sen förra året också. Men det startade vi också i Tyskland, för Flixbus från början är ett tysk företag. Och sen körde de två i Tyskland och då började de sprida sig till andra länder. Först Frankrike, Italien och sen körde det några bussar från Tyskland till Skandinavien också. Från 15, 16 och 17 började vi med egna linjer inom Norden. Och med tåg är väl idén densamma. Det har börjat i Tyskland men ska spridas till andra länder också. Men då var Sverige först. Det ligger väl lite i att Sveriges järnvägsmarknad ligger snäppet före många övriga EU-länder. Och ni har sökt i T20 nu. Precis. När i T20? Började ni direkt från tågplaneskiftet? Eller? Nej, vi har sökt trafikstart i den 26 mars sökte vi. På några anledningar att vi ville sätta ett realistiskt datum då vi trodde vi kunde komma igång. Och att starta direkt i december såg väldigt ambitiöst ut från början. Mm. Och sen också komma igång där under vårsäsongen och kanske inte starta mitt i vintern utav det praktiska skäl, tror jag. Att det ansågs som en lite lågsäsong och mer utmaningar med förhållanden kanske och så vidare. Får ni dela födelsedag med min dotter också? Vilka sträckor är det ni har tänkt? Själva syftet. vilka sträckor är det ni har sökt lägen på? Vi har ju sökt kapacitet på de tre största sträckorna egentligen. Stockholm-Göteborg, Stockholm-Malmö och Göteborg-Malmö. Och är än så länge med i processen och tilldelningen på samtliga de linjerna. Och nu får ni premiära samrådsmöte då? För en tågplan och få titta på ett utkast. Hur ser det ut för er så här långt? Det ser rätt bra ut, absolut. Vi har ju haft ett antal möten nu under senaste månaden. Egentligen sen slutet av april kanske. Lite förberedelsestil inför de här samrådsmötena. När vi har suttit med lite konflikter och allmän konstruktion. Kollat på hur det ser ut och fått en första inblick i det. Så vi är inte helt nya till de här mötena. Ja, just det. Vi satt ner tillsammans med MTR och SJ en månad sedan ungefär och kollade på Stockholm och Göteborg en första omgång. Ja, men den första gången den här stora stilen att verkligen alla samlas på precis. En plats. Ja, precis. Att alla är i samma byggnad. Så. Men än så länge ser det bra ut. Har det varit lätt att komma in eller har det känts det stelt, byråkratiskt? Eller? Det har varit lätt att komma in på det sättet. Det känns ganska avslappnat tycker jag. Och väldigt många är tillmötesgående och svarar på frågor. Och för att en hel del sen hjälp innan vi faktiskt skickade in ansökan just om hur systemet fungerar. Men också vad vi kan ungefär förvänta oss med gångtiderna och omlopp vad man ska tänka på. Alltså det var alltid någon som gärna ville hjälpa oss och ge råd. Och det var inte bara när vi frågade utan det var också någon som hej ni är nya, ska vi inte vi ha ett möte och bara förklara lite hur ting och saker fungerar. Så det var jättebra och vad vi hört från våra kollegor i Tyskland inte självklart att det är så. Så det, kikar man på det för den aspekten och jämför det med Tyskland där så har vi de har lite känns det känns verkligen bra att vara i Sverige och jobba. Ja, vad skönt. Det gör det. Vad härligt. Sen den tekniska biten av det, givetvis. Vi fick mycket hjälp på många möten så, men sen så sätta sig in i branschen och få en hel förståelse för allting, den var ju snäppet svårare. Finns det några fler sätt förutom just det mottaget? Finns det något annat sätt som det skiljer sig från Tyskland och den processen? Så. Det verkar vara lite mer öppen här i Sverige just med att få tillgång till de graferna och så. Ja, informationen verkar vara lite svårare att få tag i Tyskland. Alltså insikten i processen efter man har ansökt verkar vara mycket mer sluten känns det som. Man tar inte del av informationen på samma sätt riktigt. Ja. Speciellt också de där feasibility studies, alltså att någon på Trafikverket faktiskt kör en analys om hur det skulle kunna se ut när man också söker om det eller det. Det tar flera månader i Tyskland och kostar en massa pengar. Det vi gjorde det verkar det göra i andra länder också. Eller att det är helt nytt och de inte alls vet hur de ska hantera det. Nej, så är det ju. De har ju inte tränat lika länge. Så är det faktiskt. Nej, precis. Det har varit avreglerat längre och det finns fler privata aktörer här. Så
som har gått den samma väg som vi går nu tidigare. Mm. Man läser väl någonting varje gång, antar jag. Ja, men för det ska vi vara ärliga med, att de första som kom in som på ert sätt fick inte det proaktiva mottagandet, så kan man säga. Jag tror det ligger mycket i det också, att man ser, man identifierar problemen när någon kommer in i marknaden. Mm. Och jag tror Tyskland bara saknar den erfarenheten lite, i och med att det inte finns lika många privata aktörer. Vi är också lite nyfikna då på, om det nu är klart redan, vem som ska köra era tåg. Det får vi väl säga att det är öppet, inte helt klart än. Spännande. Ja, det kommer bli spännande. När får vi reda? Kommer vi? Vi vill ju säga från ett perspektiv att för att det ska vara realistiskt och komma igång när vi vill, så relativt snart nu. Under sommaren kanske. Framförallt under, innan nästa samrådsmöte. Liksom så under juni, juli här nu. Så känner vi att vi behöver ha det klart för att kunna realistiskt komma igång nästa år. Så. Mm. Jag har ju inte åkt tåg i Tyskland sedan jag tågluffade där i slutet på 80-talet någon gång. Jag har blivit så här, vad kännetecknar ett tyskt järnvägsföretag? Är det något speciellt ni tar med er till bordet? Vi försöker anpassa utefter den svenska marknaden så. Vi inser några tidigt att det inte går att helt och hållet kopiera ett koncept som vi kör i Tyskland och så bara kör vidare i Sverige. Givetvis försöker vi bygga på samma bas och dela vissa likheter som gör det lättare att bygga vidare och göra det större. Men givetvis kommer det anpassas. Det blir ohyggligt spännande. Det är så många följdfrågor på den operativa partnern som jag inte får ställa. Men så jag tror att vi håller där istället. Isabel Schleich och Anton Persson, stort tack för att ni tog er tid till Järnvägspodden. Tack så jättemycket. Tack. Och efter vi hade pratat med Flixtrain så lämnar jag Staffan vind för våg med bandaren, och då kan ni ju räkna ut att han direkt gick till motpol till föregående intervju. För hur är det nu? Det är ju så här, jag sitter med ett oerhört välbekant ansikte på samråds- och samordningsmöten när vi pratar om kommande tågplanarbetet, Lars Yngström. Vi kan väl gå direkt på väsentligheterna, tycker jag. Hur ser T20 ut för er del? Ja, det är väl samma bild som de andra företagen har, att nu börjar det på att bli trångt på riktigt och framförallt väldigt mycket banarbeten. Så att, ja, oljat skohorn. Men, och jag förstår att på godstågssidan så kanske inte allt är konstruerat än, men på persontågssidan har ni fått det mesta konstruerat, eller hur ser det ut? Nej, det har vi inte fått, men ja, finessen med den här dialogen är att man får vara med på ett tidigt stadium. Ja, just det. Det är väl kanske bara att acceptera att snabbtåg på långa sträckor konstruerar man först, och vi som ska ansluta till de tågen eller passa in emellan, ja, det är väl okej att vi kanske kommer just nu lite andra hand. Det viktiga är ju att få en dialog med konstruktörerna, och det är precis samma sak i korttiden som i långtiden. Dialog nödvändigt. Ja, dialog. Och det underlättar ju även för konstruktören, för då slipper man göra om. Det är ju så, ni är bara ett av bara två företag i Sverige, och är det enda som inte kör på en egen bana, som kör både person och gods. Finns det några särskilda utmaningar i att hantera den här typen av samråd utifrån det, att man har olika... Ja, alltså det har sina utmaningar att faktiskt vara Sveriges mest kompletta järnvägsföretag. Just det. Har ni några nyheter då, om du vill avslöja det, i kommande tågplan? Finns det något nytt upplägg på resande tåg eller några godstågen? Som... Ja, alltså det här är ju inte längre några hemligheter. Om vi tittar på godstrafiken så har det utvecklats till att vi faktiskt lär vara Sveriges största transportör av sågtimmer. Just det. Och vi finns i Värmland, i Kristinehamn, och det är ett underbart logistikläge mellan det norska överskottet på rundvirke och det svenska underskottet, till exempel i Småland efter stormen Gudrun, och sen på ostkusten där man tidigare har fått mer med båt ifrån Baltikum, Ryssland, men det går mer och mer till Finland som bygger ut sin skogsindustri också. Så att ja, så länge fotosyntesen fungerar i Norge så behöver man flytta råvaran, för att Norge är avindustrialiserat av kostnadsskäl. Och ja, då är det lågkostnadslandet Sverige som behöver råvaran. Och då har det blivit vår specialitet på godssidan. Sen personsidan, så vi kommer
att satsa mer på att köra från Värmland mot södra Sverige betyder Karlstad, Hallsberg, Mjölby, Alvesta. Alvesta är väl kanske i sig inte världens resmål. Nej. Men det finns väldigt bra anslutningar i Alvesta med två företag mot Malmö och Köpenhamn, alltså SJ och Öresundstågen, och sen till Kalmar och vidare Karlskrona. Så att vi kommer att köra daglig trafik, räknar vi med, från Värmland till Alvesta, och det där är en typisk genväg. Och ja, eftersom tågresandet, om man tittar på regeringens 73-punktsprogram till exempel, där man ville satsa på mer tåg av klimatskäl mot Europa, så är faktiskt Alvesta en bit på väg mot Europa. Ja, det får man absolut säga. Och eftersom jag gärna kommer att hälsa på dig då, så tackar jag särskilt för att vi får stanna till i Nässjö, hoppas jag också. För då blir det mycket enklare att komma och hälsa på. Om vi tittar på samrådsmötena så, du har ju hunnit avverka några stycken inom åren. Har du märkt någon utveckling av samrådsmötena som sådana på senaste tiden? Ja, vi kan säga att när det här med samrådsmöten började så var jag väl ganska oförstående för länge sedan. Och åkte inte på de första mötena, men sen kom jag hit och har blivit en trogen besökare alla tre dagar, för att ja, det är två värden. Det ena är att träffa konstruktörer, det andra är träffa kollegor. För att ja, alltså det här handlar ju om samarbete, och visst, ibland kan man vara konkurrenter, men oftast så har vi gemensamma intressen att hitta lösningar på kapacitetsproblem. Du brukar ju säga det, ni är ett av de största av de små. Eller du, jag brukar få påminna om att du är ett av de största av de små nu för tiden. Upplever du att ni blir lika hörda som de stora dagarna här under tågplaneprocessen? Ja, det varierar. Och man kan ju ha en förståelse för att ja, en del är stora, och det är ofta de stora som har de argaste konkurrenterna. Så att ja, det gäller att, alltså det är en utmaning för Trafikverket att hitta bra samtalsgrupper. För att alltså, det handlar inte så mycket om, som jag ser det, knivskarp konkurrens, utan vår gemensamma fiende är platskapacitetsbrist. Det som blir mer och mer aktuellt är ju det här med banarbeten. Och där har alla järnvägsföretag gemensamma intressen att lösa. Ja, vi vill ju att Trafikverket och deras entreprenörer ska kunna jobba med spåren. Men vi vill ju samtidigt att det ska skada trafiken så lite som möjligt. Det är en ny utmaning, alla dessa miljarder, att de ska hamna nere i spåret också. Om vi ser till processen i stort då, finns det någonting i något moment i processen eller så som du skulle vilja göra annorlunda? Alltså, eller utveckla processen på något sätt, om vi ser till kommande tågplan då? Jaha, det var en stor fråga. Ja, jag har en väldigt övergripande fundering, och det är just den här eviga dragkampen mellan banarbeten och trafik. Och jag har tjatat i många sammanhang och börjar kanske få en viss förståelse för en idé att banarbetaren ute i spåret ska inte se tåget som ett hinder, utan här kommer en del av min lön. Det vill säga, jag är ute efter att spårentreprenörerna ska få betala för kapacitet i spåret. Och sen ska en del av banavgifterna med bemyndigande från regeringen gå vidare till entreprenörerna. Alltså, det betyder att ser banarbetaren ett tåg så är det som sagt inte ett hinder, utan här kommer en del av min lön. Och den entreprenör, anbudsgivare på spårsidan som jobbar mest effektivt, alltså behöver ha minst tid i spåret, blir mer konkurrenskraftig. Ja, det handlar inte om nya pengar, utan att använda pengarna som styrmedel. Finns det någon, jag blir lite spontant så där, tänker jag, finns det någon
tanke, eller skulle det finnas en poäng med att göra det omvända också? Det vill säga att lokföraren ser entreprenören som en del av sina förutsättningar? Ja, det får vi ju på köpet. Ja, okej, okay, vi ser det så. Vad bra. Tack så mycket Lars Engström för att du tog dig tid till Jämex-podden. Efter 3 dagars samråd så ville vi förstås höra vad vi som arrangör tyckte om dagarna också. Men också hur det ser ut i kommande tågplan, hur läget är så att säga. Och vem av arrangörerna jag pratar med, det ska ni få veta nu. Ja, jag heter Monica Åsman och jag är nationell samordnare i arbetet med den årliga tågplanen. Samrådsdagarna här för T20 börjar ju lida mot slutet här. Vi ser några av de sista deltagarna börjar trappa av. Hur skulle du säga att det har gått? Jag skulle säga att det har gått bra. Mm. Det har ju varit välbesökta dagar och många bra möten mellan Trafikverket och olika representanter för järnvägsföretagen. Vi har ju försökt att skruva lite grann i den här processen med samrådet några gånger genom åren. Har vi introducerat några nyheter i år jämfört med tidigare, eller kör vi på den här mallen som vi haft i några år nu? I stort sett är det kanske som det har varit tidigare. Det har ju varit en blandning av möten i och för sig då. Så att dels har det varit möten, mindre möten med enskilda företag och dels möten med flera järnvägsföretag. Samtidigt har man kanske diskuterat någon viss bana eller så. Sen har vi haft ett par möten som har haft lite mer allmänt innehåll också. Har du något exempel på det? Ja, men till exempel ett generellt möte då som handlar om kapacitetsbrist vid banarbeten. Sen har vi också haft ett möte där vi har beskrivit hur vi tänker oss tidsperioderna för revisionsarbetet för T20 som där vi tänker att det ska bli lite förändringar. Hur tog det emot? Vi har ju pratat om det här ett tag med olika personer och också en del kunder. Så att det var väl lite blandat. De som såg det för första gången är det ju kanske svårt att reagera och säga varken bu eller bä direkt sådär. Men jag tycker att det blev bra möten. Ja, för det känns verkligen så. Att det känns som att det var en bra stämning rakt igenom, måste jag säga. Så. Men är det något stråk som har stuckit ut i diskussionerna? Är det något som är knivigare än andra? Liksom, är det någonstans där vi har sällsynt många konflikter eller något sånt? Vi har ju ett antal utmaningar faktiskt i det avseendet. Så ska man nämna några så kan man väl ta upp som exempel Västkustbanan. Där vi till exempel har 6 PSB ändå, eller större planerade större banarbeten. Det är klart att vi har lite utmaningar i att få till en bra helhet. Och tittar man på Värmlandsbanan så finns det också ett banarbete där det förs diskussioner då hur det där arbetet ska förläggas för att liksom bli bäst trafikalt sett. Sen vet vi också om det stora arbetet som pågår mellan Arlöv och Lund då, över sommaren framförallt, där det kommer bli väldigt, väldigt trångt. Och lite längre upp då med Bergslagsbanan och Norra stambanan så finns det också lite att bita i. Vi har att bita i hela Sverige, låter det som. Ja, det kan man ju faktiskt säga att så är det. Ja, vad härligt. Vi ska ju ha att göra vi också. Men jag tänker, om vi tittar lite generellt på processen då, som sådan. Så, alltså, vi fick reda på här att vi hade ungefär 2000 fler ansökta tåglägen i T20 jämfört med T19. Själv har ju killisat mig till att det mycket beror på att det är fler som ansöker om varianter för banarbetsanpassningar. Stämmer det så långt ni har kunnat se? Ja, den bilden har vi också. Mm. Att den stora ökningen, det handlar om varianter. Skönt. Skönt att jag har gissat rätt. Men hur ser läget ut inför de här banarbetena som du har ju varit inne på några? Som vi tänker genomföra i T20. Vi hade ju till exempel för T19 så hade vi en specialvariant för sommaren där vi hanterade sommaren separat efter fastställelsen. Mm. Kommer vi att göra på liknande sätt i år eller kommer vi att lyckas mäkta med allt redan i fastställelsen? Planen är ju att vi ska få med året i tågplanen. Mm. Och sen kommer vi att ha vår revision där vi får ta upp olika perioder. Och där tänker vi ju att vi ska planera i revisionen, planera året i rätt ordning. Påsken kommer före sommaren och då ska vi planera det i den ordningen. Så vi har inga planer på ett sånt projekt som vi hade i fjol? Så. Nej, det är inte planen. Nej. Sen så, vi pratade ju lite grann med Patrik Assasjö som har ju gått vidare till andra saker. Men han var ju het potatis förstås i fjol i processen eftersom han var chef för det hela då. Och då pratade vi bland annat om att banarbetarna i sig skulle ändras lite grann. Och det var framförallt servicefönstren och hantering av servicefönstren som vi skulle förändra inför T20. Hur har vi kommit fram med det? Trafikverket bedriver ett arbete om hantering av servicefönster och banarbeten generellt.
Så det vi kan se är T20 som ett exempel där man liksom har kommit en bit på väg då, och det då kan vi nämna Norra stambanan. Där har man samplanerat allt basunderhåll med investeringsprojekten. Så där ligger det ju liksom inga särskilda servicefönster då för T20. Så det är ett exempel. Och det är bra. Men i alla fall, om vi tittar rent... Det är egentligen det här är en fråga som Uffe brinner mycket för. Han jobbar ju med TTT och såna här fina saker. Så att han trycker ju mycket på att 2020 är ju året vi ska nå punktlighetsmålet, 95%. Finns det med någonstans i bakhuvudet under konstruktionen? Är det någonting ni diskuterar? Liksom så? Ja, men resonemanget om punktlighet, det kommer ju tillbaka hela tiden i arbetet. Och om man tittar konkret när vi jobbar i tågplanen, så har vi ju mer gångtidspåslag nu. För vi har tagit höjd för hastighetsnedsättningar i infrastrukturen, och vi lägger mer tid för banarbeten. Sen, det är svårt att ta höjd för alla nedsättningar, men det är definitivt någonting som vi beaktar i konstruktionen. Och ett led i den här punktlighetsdebatten har varit nya konstruktionsregler som vi har infört på banor successivt, kan man säga. Och i år, eller i T20 då, så tänker vi att vi ska införa det på Västra stambanan. Vad har vi tagit med oss för erfarenheter från, jag tänker att Södra stambanan kanske är det bästa exemplet att jämföra med Västra stambanan. Hur har vi tagit med oss några erfarenheter från det jobbet? Ja, men vi ser ju då erfarenhetsmässigt att konstruktionsreglerna ger positiv effekt för punktligheten. Så det är väl egentligen det som är erfarenheten, att vi ser vikten av att tillämpa konstruktionsreglerna i konstruktionen, i planeringen. Till sist då, det sista steget höll jag på att säga i processen för ditt gäng, så att säga, blir ju den kompletterande ansökan. Det processsteget kom ju i fjol. Vad lärde vi oss av den hanteringen, och kommer det att se annorlunda ut i år? Vi har ju sett att vi absolut nu inför T20 har behövt liksom få vår process att sätta sig och att tydliggöra arbetssätten internt. Så det har vi jobbat mycket med. Och vi fick ju bekymmer i höstas med att hinna med revisionsarbetet i tid. På grund av kompletterande ansökan, att vi jobbar i samma system. Och det blev väldigt trångt och svårt att hinna med det. Så för att inte liksom hamna i bakvattnet nu då, så är vi ju full färd med att göra en planering för det. Där den första revisionen inte ska krocka med arbetet med kompletterande ansökan. Så det är ju en väldigt viktig lärdom och något vi har fått titta väldigt noga på det. Ja, just det. För det innebär att man inte ska ansöka om revisionsansökningar i LPR då, utan i kompletterande ansökan alltså. Nej, ja, tanken är ju att det ska vara en revisionsperiod som, där man får in de första 9 veckorna av tågplanen i den slutliga fastställelsen faktiskt. Så att när vi har fått in det i vårt system, så kan vi sen jobba in de kompletterande ansökningarna. Monica, vet du vad? Det här är min sista intervju innan jag går på pappaledighet. Vad gött det var att få göra det med dig. Tack så mycket, och tack för att jag fick komma hit. Ja, men tack så mycket för att du tog dig tid. Ha en bra pappaledighet. Tack så mycket. Tågtelegram. Ja, då blir det nyheter, och jag hugger direkt på punktligheten som för maj blev fortsatt god. För andra månaden i rad så klarade kortdistanstågen branschmålet om 95%. Även om alla segment backar någon tiondel jämfört med april, var utfallet denna den första banarbetsmånaden ändå mycket bättre än förra året. Hur mycket bättre, det kan ni såklart se på trafikverket.se. Den ni inte kan se där, men som vi då ändå tack vare min kollega Stora Vurm för godstrafiken tar upp här i podden, det är ju godsets resultat. Och det blev för maj 76,9%, vilket är ett par procentenheter bättre än maj 18, men å andra sidan ett par punkter lägre än april 19. Och en annan nyhet som är stekhet, inte minst med tanke på våra samtal med Mats Nyblom och Johan Sör tidigare här i podden, så har nu Konkurrensverket kommit med beskedet att man delar MTR Express uppfattning om att den dominerande ställningen för SJ.se är skadlig för en fungerande marknad. Konkurrensverket uppmanar i en särskild skrivelse regeringen att agera i frågan nu. Det konstateras att de problem som MTR Express har påvisat utgör en del av ett större marknadsproblem, och Konkurrensverket menar att det egentliga problemet är SJs starka ställning på tågmarknaden i kombination med positionen som den centrala försäljningskanalen.
Det här konstaterandet innebär dock inte att SJ tvingas sälja biljetter för konkurrenter via sina kanaler, ska vi tillägga. Men oavsett vilket så blir det här fortsatt spännande att följa. Det är ju rätt många nya kommersiella sajter på gång faktiskt. Mm, det här blir spännande. Vi får väl ta upp den här tråden i höst igen. Och när vi nu ändå är inne på MTR Express så kan vi berätta att de som första resebolag inför en automatisk förseningsersättning. Hur är det då möjligt, undrar ju vän av ordning. Jo, man kommer alltså använda Trafikverkets data för ankomsttider så att man kan initiera utbetalningen samma dag som förseningen uppstår. Och ersättningen kan därmed finnas på kundens konto bara 3 bankdagar efter resan. Se där. Mm. Apropå Trafikverkets data så har vi ganska nyligen varit tvungna att sluta erbjuda vårt infrasystem BIS för användare på våra järnvägsföretag på grund av att det innehåller säkerhetsklassad information. Det här har skapat en hel del frustration och bekymmer för ganska många, både i planeringshänseende och i andra sammanhang. Och många reagerar ganska starkt på det här. Det vi kan säga är att vi på verket jobbar för att de lösningar vi just nu kan erbjuda ska fungera så bra som möjligt. Och vi jobbar också med att informera om och utbilda i de här systemen. Tills vi har en permanent bättre lösning på plats. Okay. Målet det är förstås att kunna stötta alla delar av branschen så bra som möjligt utan att kompromissa med säkerheten. Vad bra där att du passande att du pratade om målet här i slutet. För vi har ju fått en ny måldirektör för tillgänglighet på Trafikverket. Och i mina öron låter det här som ett namn för en framtida intervju. Vi hälsar i alla fall Jonas Eliasson varmt välkommen till Trafikverket. Det är vi verkligen. Och det var väl nyheterna för den här gången. Nu blir det något helt annat. Spårändring. Som vi var inne på inledningsvis så kanske matematik inte är Staffans styrka. Och med andra ord så är det ju hög tid för mig att säkerställa att jag får en insatt järnvägare vid min sida till hösten. Helt enkelt någon som har järnkoll på stationsförkortningar, som kan tala flera trafikledningsdialekter och inte minst har Henrik Reuterdahl på snabbval ICE eller ICE i sin mobil. ICE, det är ju faktiskt Interrail City Express i Tyskland. Okej. Okay. In case of emergency, tänker jag. Jag kanske får ringa Henrik och liksom tröst. Ja, hitta någon en röst i natten. Ja, gör det. Men utan ytterligare dröjsmål. Här kommer Staffans ersättare under den kommande pappaledigheten. Och kommer av det så tar vi om. Mm. Ja, nej, det finns inga bloopers. Jag sparar inget sånt. Nej. Så det finns liksom inget sånt. Tack och lov. Tack och lov. Jag hade... Det kan ju vara ett av sommaravsnitten annars. Det här. Ja, ja nej, men precis. Jag hade tagit en förkärlek. Det vill säga jag råkade komma med sig skratta till åt saker så där, som Uffe ibland sparade. Och när det, när det togs ur liksom att man själv sa någonting och sådär. Och bara skrattade till. Det lät så jävla hjärnrött. Så, de är glada borta. Med det sagt. Det går att redigera som man vill. Ja, men precis. Med det sagt. Uffe. Ska vi dra igång? Ja, nej. Det är inte utan. Blandade känslor det här. Ska vi få berätta för mina herrar. Det blir ett pappa-uppehåll, höll jag på att säga, ett podd-uppehåll för min egen del ett tag framöver. Från september så har jag tänkt vara pappaledig då, men podden ska förstås inte stanna upp för det. Så det känns oerhört tryggt att få lämna micken vidare till någon som faktiskt varit exakt lika länge på järnvägen som jag. Jörgen Lindgren, välkommen till Järnvägspodden. Tack så mycket. Nu är jag ju grymt sjukt nyfiken. Du får berätta, vem är du? Ja, jag heter Jörgen Lindgren som sagt och jobbar för närvarande sedan en vecka tillbaka som trafikplanerare på Ostlänken och har börjat med bana på järnvägen samtidigt som Staffan nere på järnvägsskolan i Ängelholm träffades vi. Mm. När är det här? Det här är snart 12 år sedan, va? Precis, hösten 2007. Mm. Börjar bli några år. Och visst är det så att ni till och med har samma utbildning innan ni kom till järnvägen? Vi har väl liknande utbildning i alla fall. Det har vi. Exakt samma är det väl inte. Jag läste medie- och kommunikationsteknik på Linköpings universitet, Campus Norrköping. Och jag läste kommunikationsvetenskap i Falun. Jag börjar misstänka att det fanns någon flik i den där kurskatalogen jag missade. För jag läste ju också kommunikation. Men jag såg ju aldrig den här järnvägsdetouren i växlingen där. Men mer då? 12 år, vad har du hunnit med? 12 år, ja. Och sen har jag följt efter influensen Staffan. jag började som sagt som fjärrtågklarerare nere i Malmö. Flyttade upp till Norrköping och tågklarerade där några år. Och sen har jag även varit i Stockholm som tågledare innan jag började på planeringen här ute i Solna. Som banarbetsplanerare. Framförallt. Och för en vecka sedan gick jag vidare då till Ostlänken då och också som trafikplanerare.
Vad gör man som en trafikplanerare på Ostlänken? För mig så låter ju det, alltså en trafikplanerare planerar ju någonting som finns, så att säga. Ja, precis. Det är ju så att det är ju inte så mycket produktion där än, utan det är ju, man håller ju på lite nere med kardonbanan i Åby och lite nya godsbangården där då, som är produktion. Så att det är mycket planera för framtida produktion, mycket i TPO-processen bland annat håller vi på. Det är nästan en förkortning vi inte har nämnt förut. Har vi sagt TPO av alla de förkortningar vi har tagit upp? Oj, kanske vi inte har. Nej, det är väl en hyfsat, nu ska jag väl inte säga att den har väl funnits i 3 år kanske på Trafikverket. Något sånt. Och står för trafikpåverkande åtgärder. Mm. Så man tar in både väg och järnväg då i alla större avstängningar som de kommande 3-6 år är det väl man planerar. Ja, men precis. Man kan väl säga att de som berör järnväg ofta blir PSB. Kan man säga. De flesta blir ju det. Mm. Absolut. Mm. Så fick du en ny. Skönt att få reda ut det. Alltså nu är jag ju sådär. Alltså här i podden har ju Staffan fått vara, och är ju, tycker jag, den nördiga då. Även om han bestämt påstår att han inte är det egentligen. Är du lika arbetsskadad? Alltså kommer du också nu få för dig att i tid och otid ringa upp Henrik Reuterdahl för att prata järnvägsdetaljer, förkortningar eller annan historik? Ja, det är väl ofrånkomligt när man har varit på och jobbat med järnväg i några år att man blir lite järnvägsskadad. Jag vet inte om det var svaret jag ville höra, men okej. Okay. Yes, det blir snart en blåsig perrong i Huskvarna. Men skiljer sig era ingångar på järnvägen då på något sätt? Finns det någonstans där ni inte har samsyn eller ser på det på samma sätt? Alltså det finns ju en uppenbar grej, och det är ju att Jörgen har ju planerat banarbeten. Alltså så, och har mycket, mycket bättre koll på banarbetsdelen. Vi får ju kritik för att vi inte har tillräckligt mycket skit under naglarna och inte kan banarbeten. Så att här får vi ju, där finns ju en jätte... Kanske liksom det nu vi tar steget ut i verkligheten också kan verkligen besöka något banarbete då? Ja, precis. Nu har vi ju kontakter här då på Ostlänken också här som vi vill besöka. Mm. Så finns det ju produktion där att besöka. Annars så tror jag, vad säger du? Jag skulle inte tro att vi skiljer oss särskilt mycket liksom i synen på järnväg så? Nej, det tror jag inte. Jag tror att vi har gått i samma skola så att säga. Så ja, att vi har ungefär samma syn på saker och ting, tror jag. I Toto är det legenden Per Anderssons mantran, båda två, så att vi vet vad vi pratar om. Du, jag hoppas du har lyssnat på podden nu. Någonting i alla fall. Fundera på det här. Alltså, vilka är dina drömgäster? Vilka är det du skulle vilja att vi fångade nu till hösten? Har du liksom redan gjort upp de här nu? Jag har väl funderat på att man kanske skulle in lite mer från banarbeten. Lite mer från entreprenörerna som är ute i spåret och jobbar, och hur deras vardag har förändrats med ökad trafikmängd också. Och hur deras vardag påverkas med säkerhet och så. Ser du redan någon drömgäst framför dig? Nej, jag har inget namn så där på rak arm. Det har jag inte. Men någon på Infranord eller Strukton. Mm. Vi har haft Stefan Leiner och Robert Röder, Infranord respektive Strukton i Järnvägsliv. Men då har vi pratat med, det blir mer generellt liksom så. Mm. Så att, tror du lyssnarna kommer märka av någon annan skillnad? Är du lika dialektalt fixerad eller pappersgraferna eller stationsförkortningar? Eller? Staffan är nog lite mer teatrial, säger man så. Teatral? Okej. Ja, de kommer nog säkert märka lite skillnad. Vi båda är östgötar dock, så att dialekten håller väl i. Mm. Jag har skött in spe, så att det är... Jag har ju någon sorts rot där i Norrköping också. Ja, men precis. Ja. Jag tänkte på den du sa, kardonbanan. Kardonbanan då. Ja, nej, men precis. Nej, så är det nog. Jörgen kan nog, han kan nog bättre hålla på. Men om du får säga lite då, tror du, alltså kommer Staffan behöva slåss nu för att få tillbaka micken när han kommer tillbaka efter sin pappaledighet? Alltså är det någon form av permanent skifte vi ser framför oss? Ja, vi får väl se hur det artar sig. Men nej, han ska inte känna sig hotad. Han får vila lite här nu under sin föräldraledighet här. Så, eller vila ska han väl absolut inte göra. Jag har förstått att det är kanske inte det enda man gör. Jag känner mig trygg att lämna över till Jörgen. Och alltså, får jag slåss för det så får jag väl göra det då. Men det är bra blir det i alla fall, det är jag säker på. Men vilka järnvägsgåtor kommer du försöka lösa nu då under din ledighet när du får lite perspektiv på både podd och järnväg? Vilka järnvägsgåtor du försöker lösa?
Eller vilka vill du att vi försöker lösa åt dig? Ja, precis. Det kanske man ska fundera på. Det här borde jag fundera på. För min egen del så tänker jag att ja, men nu ska jag lägga faktiskt järnvägen åt sidan. Hur mycket man nu kan göra det, vi får se. Men Brio-järnvägen istället. Så ja, men fram. Lite så. Brio-modeller och sånt. Och så ska vi då, det är ju din replik egentligen. Det finns andra tillverkare av trätåg också. Bra, tack. Och så finns det andra som kör tåg än trätåg. Det var, nej, jag vet faktiskt inte vilka gåtor jag vill att ni ska lösa. Ja, men vi ser fram emot lite mejl tror jag där i poddlådan, för vi får ju få sådana. Ja. Nu vet vi att det finns en ja. Som kommer följa oss där ute. Jo, men så är det. Så är det absolut. Nej, men det är väl lite just det här. Men, ja, men kom ut då och se, skaffa den här skiten under naglarna. Och Staffan släpper ju inte riktigt helt. Du kommer väl göra ett inspel här under hösten på Elmia. Är det inte så? Ja, men risken finns ju för er andra att jag kommer att dyka upp där också. Jag hoppas det. Jo, nej, men det tittar vi på. Absolut. Har vi fått med allt? Eller är det någonting vi skulle lägga till där så att vi får den här bilden av Trafikverkets nya järnvägspoddare Jörgen Lindgren? Nej, jag tror att vi har fått med det mesta. Vi får väl ta det under de kommande programmen här. Ja, det finns ju en sak som jag skulle vilja fråga lite grann, för det slår mig nu. Alltså, du har varit fjärr i Malmö, Norrköping och Stockholm. Mm. Vet du om det är någon annan som har varit på så många fjärrar? Ja, två vet jag ju att det finns. Jag har ju inte varit fjärrtågledare i Stockholm dock då. Nej, tågledare. Men, ja, bara. Men det får kvala. Ja. Ja, vi känner också, jag vet inte, vi har en gemensam planeringskollega som eventuellt kan ha varit på tre också. Ja, nej, tre vet jag faktiskt inte om det. Två nej. Är ju många som har. Så det är ju ett stort knippe järnvägshistoria vi sitter med. Ja, och även om Jörgen nu då visar sig inte vara lika dialektalt fixerad som du kanske har varit ibland, så kan han ju tydligen då väldigt många trafikledningsdialekter. Oh ja. Det har vi ju varit inne på, att de ser precis. Lite olika ut. Så är det ju. Ja. Ja, men då, kära lyssnare, då vet ni vad som väntar till hösten. Vi blir med Jörgen. Järnvägen förändras, så också podden. Varmt välkommen i alla fall. Tack. Men hörni, det där var det hela. Nu väntar ett antal veckor där Järnvägspodden tar sommarlov. Själv ser jag rätt spännande framför mig, men alltså en ny programledare. Och vi har redan ett par högintressanta frågor på gång. Självklart ska vi återkomma till hur årets sommar gick med längre gångtider och glesare trafik. Men vi ska också prata säkerhet och under Jörgens överinseende då se till att få lite skit under naglarna. Bra! Sen har jag funderat på det. Borde vi ha någon tävling under sommaren? Jag såg att Vägsidan ju precis har utsett Sveriges bästa rastplatser. Vi kanske borde ha en tävling om vad som är Sveriges bästa mötesspår. Eller vackraste i alla fall. Ja, eller vackraste. Har du som lyssnare ett förslag så skicka gärna in det, så får vi se om vi har en tävling på halsen. Förresten, kom du iväg till mina hemtrakter och den här internationella konferensen? Nej. Tänkte nu när du inte kommer prata med mig så kanske du behöver en riktig dos skötska nu så att du liksom på riktigt överlever. Ja, precis va. Nej, jag kom aldrig iväg. Skötskan, det tillskansar jag mig faktiskt på annat sätt. Jag golfar en del med en del kolmårdstroll till exempel. Det är väldigt bra. Men, och jag kan säga att jag har direkt ett par kandidater till Sveriges vackraste mötesspår, det kan jag lova. Ja, inte förvånad. Nej, jag kan ta dem efter resultatet. Facit kommer sen. Ja, men exakt. Vi vill i alla fall som sagt höra era kandidater. Så jag uppmanar er förstås att mejla dem och så synpunkter och önskemål på programmet till janvagspodden@trafikverket.se. Stort tack till dig som har lyssnat och igen som donar med ljudet och tack för mig då på ett tag. Podden, den hör du igen 26 augusti. Lyssna då, det tänker jag göra. Härligt! Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.